underligt att man kan göra en väldigt vacker och verkligen bra konsert när man är deprimerad. Men det är liksom att det hör inte ihop på något sätt. Och sen är det ju vansinnigt skoj att vara manisk. Inte för de andra, men... Oj, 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 oj. Man vågar allt, va? Förstår du hur jag vill ha Nej, det? Nej, men du ska ge mig beröm nu. Ja, för att jättemycket jag ökade beröm. Där. Ja, det är underbart. Ja, för det var ju det du ville att jag skulle göra. Ja, men det, för det, för det måste komma till mig. Jag kan bli, man, jag kan tänka förbannelse att man inte övar mer. Dag och natt, dag och natt, dag och natt. Hi, everybody. Oj, oj, oj. Så jag blir manisk också idag. Det är bättre än motsatsen. Det har du rätt i. Halloj! Det är bara kärlek överallt. Om man har en mamma som i 5 timmar äter mums-mums och röker och pratar i telefon. Det är ju hemskt. Alltså en som är liksom då isolerad med sitt och... Det är ju ingen mamma som... Alltså de fanns inte liksom i världen. Måste ha varit väldigt svårt.